Sömnkanalen, Simon här och med mig... Åh, jäklar! Ah, ja. Ingen retakes här. En ny episod av min moddade serie. Jag fortsätter säga med mig har jag, men jag har inte med mig någon. Som jag sa i förra episoden så ska vi i alla fall kapsla in en sån här grej. Vi ska få se varför. Det kommer bli ganska amazing. Fast jag vet inte om jag hinner göra klart den idag. Det är ett ganska stort projekt. Man lär i alla fall göra så här. Om ni läser boken så kommer ni se att det står att man ska göra så här. Så att, men jag räddar er från att undgå. Eller från att läsa den jobbiga texten. Och sen gör jag så här bara. Bam! Åh gud, hur tar man upp den? Okej, sådär. Jag är osäker, för man vet att man ska ju kunna ha sönder jaren och ta upp den. Och nu kostade det där. Ja, det tog inte allt. Ja, det tar bara 75. Jag som kämpade för de där 100. Ja, nu har jag lite kvar i alla fall. Det var ju skönt i alla fall att höra. Här, så hör ni. Ska det stå en node nu. Sådär. Perfekt. Den har inte nedgraderats någonting, va? Normal bright. Nice. Skönt att den är normal. Det var det jag ville. Ja, den där kommer jag ta upp sen ändå. Så hej då. Nu nästa steg är Node Stabilizer. Den här kräver 32. Det har jag råd med. Så det är nice. Nitor. Det är ju Lux. Ja, Lux. Det har jag ingenting av. Men den grejen ska vi göra sätta under. Det är Node Stabilizer. Den gör så att den inte tar någon viss från andra nodes. Och sen... jag sa att den ostabila nodes, eller noder kanske jag ska säga, jag vet inte om det låter konstigt, men i alla fall noder då förlorar sin viss om de är instabila. Men den är ju inte instabil, men jag behöver den till en annan sak, så att egentligen är det inte så viktigt vad den gör. Men det är typ det den gör utifall man har en ostabil nod. Så, Tortreson tar jag att man ska göra. Jag kan ta allihopa de där då. Oh, nej. Så. Kan jag göra lite sticks av det. Så, och så får jag 32 stycken och allting har en lux, så det borde gå alldeles perfekt det här. Och så ska vi såklart ha en liten label. Ska vi låta den fyllas upp. Nitor var det, ja. Behöver man inte glowson till det? Jo, det behöver man. Glowson dust. Alltså mitt inventory, kan det snälla, ja inte in i den här kistan kanske, för det här är min fin kista. Ja, kista och kista. Behöver jag det här nu? Jag borde använt det där när jag craftade ingenting, uff, tur det. Men ja, den där kanske borde ha kvar. Kexan kan jag lägga in, där, där, där kan jag inte lägga in för det är fullt. Okej, kom igen nu, hur långt har de här hunnit? Den där är klar. Sweet. Åh, oh, vänta. Ja, den där är klar. Den har 14, 15, 15. Nice. Åh, oh, herregud. Massa. Kom igen, två till. En till, en till. Yes, sådär. Och jag tror jag behöver eld också. Möjligen. Okej. Okay. Då ska du ha det här. Så, jag tror det är det här, va? Potensia också, oj oj oj. Det är så gent. Vad har jag lagt den då? Här har vi potensia. Där. Glowstone. Ja, sådär. Crafter där, tack. Oj. Okej, det är lugnt. Okej, det är lugnt. Det är fine. Okej, okej. En sån. Behövde jag en piston? Vad såg det piston? Piston har inte craftat på jättelänge. Det känns konstigt att crafta en sån. Japp, en piston. Okej. Okay. Ska vi alltså ha en järnklump. Lite redstone. Trä och sten. Cobblestone för att vara mer exakt. Jag har nog ingen cobblestone. Jag har offrat all min cobblestone till EMC-gudarna. Där.
Sen sluta lite med trä. Oh, fel. Så. Nej, fel kista. Två. Ja, där har vi 16. Nej. Nej, så. Kan vi den och så har vi den. Nästa grej. Oh, shit. Nästa grej är block of kvarts. Ja! Jag har ju block of kvarts överallt, men jag behöver ju dem för annars blir det... Var la jag alla mina kvartsblock någonstans? Åh, nej, säg inte att jag har lagt undan dem. Här har vi några... Ah, jäklar, jag har inte dem kvar. Okej. Har jag kvar några kvarts då? Sån här vanlig kvarts. Har jag ing... Åh, oh, herregud. Vad har jag gjort av all det? Nej. Okej. Ta lite sånt där då. Ursäkta mig. Tack så mycket. Kan jag... Jag kan inte skrafta tillbaks det. Ah, då kan jag inte duplicera det och bygga nya block. Men ja. Tar jag väl två block härifrån. Sen ersätter jag det med de här. Jag har inte gjort någonting. Ingen såg något. Vänta, kan jag använda de här tror. Om jag kan så gör jag självklart det. Okej, nästa. Arcane stone och guld. Guld kan jag lätt fixa. Guld har jag någonstans. Där ja. Arcane stone. Kan jag nog behöva göra tyvärr. Ja, jag borde nog göra det. Hur gjorde man det nu igen? Åh, gud. Nej. Hallå. Ska jag behöva hitta den själv? Okej, det var inte så svårt. Oops. Okej. Var är min kassa wand? Ah, nej. Nej, jag vill inte ta med 50, för vissa grejer kräver 50. Här, den här wanden är värdelös. Yeah. Och du kan gå bort. Så. Så. Guld. Nu så, vänta. Mycket krävde den? Kan jag ta den med den där, tror jag? Anitor. Jag testar den där först då. Och vad är min piston? Vad är min piston? Ja, ah, där är den. Ah, det gick inte med den där. Shota. Yes. Node stabilizer. Kolla. Effekten på den där. Det är riktigt nice. Nu är vi nästan klara med mitt lilla projekt här. Jag ska göra en sån här också. Aj, nej till. Fast det kräver de andra aspekterna, så det är ju skönt. Antar jag. Det här är inte så svårt egentligen. Det är bara att jag lägger till sån där och då, shit, ja. Det här, jag gör väl en sån. Ni tror inte ni vill se när jag gör den. Eller vill ni? Alltså det är samma grej, jag gjorde nyss en likadan. Ja, jag kommer tillbaka alldeles strax. Så där. Vad behövde jag mer nu igen? Järn. Ah, shit, jag måste komma. Just det, min comparator. Järn, yes, det var järn. Och sen. Nej, det är nitor. Jag just gjorde ni sen. Ska vi se. En till glowstone. Så. Plonkar vi den där. Så. Luxen. Och potentien. Så. Nu verkar det vara klart. Och den här borde jag kunna. Oops. Crafta. Ja, det kan jag. Nice. Jag borde ha på mig mina andra kläder. Så att det blir så billigt som möjligt. Ja, det blir nog lite billigare tror jag. Där har vi den. Node Transductor. Vi kan kolla vad det är för någonting först. Jag kan göra omvandla den här i alla fall till en... Med den här kan jag omvandla den till Energize Node. Och de här Energize Node, de kommer inte... Man kommer inte kunna suga någon kraft ur dem. Men de kommer skapa kraft hela tiden. Som jag kan använda till viss krävande processer. Typ som den här ugnen.
Den här grejen till exempel. Jag har inte visat den ens, men den här kräver viss. Sådana grejer kommer jag kunna använda konstant till. Det blir som en generator, ska jag säga. Så där ska det se ut. Nu kommer jag omvandla den här noden som jag startar den där processen. Kommer att suga ut all dens kraft och sen kommer den blixta lite. Coolt va? Okej, okay, ska vi se. Jag kan ta en stund stor också, men jag tror inte det tar så allt för lång tid. Medans kan vi ta ut de här. Och den där. Okej, medan den här håller på kan vi fortsätta med vårt. Vad har vi den någonstans? Där. Så här ska jag, viss relay ska jag göra nu. Den här kan så, det är som en sladd helt enkelt. Järn, sån där, 8 stycken, okej. Järn. Sån här. Lite mer järn kanske. Där. Ja. Ah, okej, nu tog den där slut, stackaren. Den kämpade väl ändå. Oh shit, den där kan han använda. Ah, där tog den slut. Ja, den där var redan slut. Sådär, nu har vi ett par sådana. Nu är den klar, energized. Den har, oh jäklar, den fick ett av allting. Nice. Det är ju perfekt, det är liksom. Jag har gjort det här förut i min. Ja, jag har en annan värld där jag fixade HQM-moddet. Nu har jag inte varit på den på länge. Eller jag menar, jag har inte fixat HQM på det på ett länge. Men då blev det inte så här bra. Då blev det kanske samma fast värre eller något sånt där. Det coola med det här nu då alltså, att om jag plånkar ner en sån här så att det börjar bildas en linje. Sugs inte ut någonting men det bildas en sladd liksom mellan den här viss-relayen. Ja, okej, på skönt. Nu kommer jag behöva den här saken. Till den här som jag ska göra. Det här blir tufft. Kräver lite av allting. Men här kommer jag göra så att jag kunna med wands jag har. Kommer den kunna uppgradera dem helt enkelt. Sån här har jag tror jag. Så här kanske det är så svårt egentligen att bara slänga fram. Oops. Jag tar bort de här för nuet. Crafta lite. Sånt. Nu var det järn. Hur såg receptet ut? Järn, sån där, så. Nej, inte de där. De här. Järn. Alltså jag kan inte fatta att jag glömde det på en gång. Helt, jag är stupid. Jo, den där. Ja, järn, järn, sån där och så såna. Åh oh, gud. Till och med fel håll. Där. Och sen resten. En sån, 2 guld och en freaking crafting bench. En guld. En primal shard. Den hade jag sedan länge sedan. Var det en guld eller var det flera guld? Det var säkert flera guld. 2 guld. Och så bordet. Det borde vara lätt att köra på. Om man har trä kanske. Jäklar. Jag har inga slabs någonstans. Jo, det har jag. En, två, tre. Sådär, okej, nice. Nu, vänta, har jag ens råd att bygga den här nu? Oh, yes, jag har. Focus manipulator. Yes. Ta den på andra sidan. Okej, nice. Fixar vi en relay till den där? Eller? Eller? Okej, jag måste kanske läsa på lite. Each focus can be upgraded 5 times. Yes, you discovered a way to upgrade the basic focus to alter the way you simply need to place a focus on the focus manipulator and choose the upgrade you wish to apply to it. You also need to provide it with wisps from relays and spend experience points. Okej. Men har den här viss nu då? Eller lär jag. Funkar det där tror jag? Möjligen. Okej, i alla fall. Nu, planen nu är i alla fall att vi ska göra en sån här då. Så jag tänker tjock kan vi göra.
Och jag har ju inga, jag tog ju slut på allt min jäkla kvarts av någon dum anledning. Jag kan inte ens ta fram dem mer. Så jag får väl sticka ner till Nether lite snabbt. Jag vet inte, den här episoden är säkert jättelång nu. Jag gör den där Fokain först. Sen sticker vi. Okej. Okay. Oh shit. Okej, det är lugnt. Det finns inte där borta, så jag tänker att ta den. Slipper jag prata med andra monster. Nej, okej, den där var lite jobbig tror jag. Det känns oenhörigt att ta massa sten. Hetta. Har den AMC value då? Yes, det har den. Då kan jag sticka en på en gång. Hatar Nedry det här då. Det är så... Förut är Nedry liksom bara, pigman, gas, inte kul. Men nu har de massa jäkla spindlar och exploderande fladdermöss och grejer. Man... Bara Har jag någon potatis här? Annars kan jag inte ens göra den där då. Ja, oh. Ja, nej. Nej. Har säkert någon farm här någonstans som fixar potatis i mig. Jep. Potatis. Så. Den kan jag ta upp. Och den andra behåller jag. Så ska jag in hit och fixa. Nu har den här säkert, nu har den här stått på ett tag. Så nu borde det vara med alkohol. Ja, det är det. Jag behöver alkohol så. Kan lägga in det där för jag inte har det. Kan lägga in allt det här. Glass bottles. Ja, det var det. Nej, kan vi få kvar det antar jag. Jag behöver bara 4 stycken. Men nu kan vi sitta och crafta sådana där medans. Nu är lite mer, lite tuffare än kol. Så det ska säkert gå jättebra där. Jag behöver ändå det för jag är inte klar med den här byggnaden. Okej. Okay. Så. Potatis. Sådana där då. Och sen... Och sån. Jag måste verkligen börja mina såna här då. Jag menar, jag tror det till och med finns någonstans i väggarna. Finns liksom typ där nere blir lite grann. Okej, i alla fall. Vänta, nej. Säg inte att jag måste gå och fixa en helt ny. Åh nej. Alltså Ordo. Det är ändå någonting jag har. Någonstans. Eller har jag Ordo? Gud, nu blir jag lite... Jag borde ha, jag har en node med Ordo va? Right? Right? Den här ser Ordo ut. Nej, det var inte alls Ordo. Åh oh, nej. Var är mina Ordos? Hade jag inte en node här borta också? Jo. Det här var typ 100% air. Jäklar. Det verkar eld och trä. Eld och mark menar jag. Nej, har jag ingen Ordo? Jag tror jag inte har en Ordo. Måste jag gå långt ju, nu har jag ingen mat heller, jag kan inte springa. Aj, aj, aj. Har den här Ordo? Den ser lite Ordo ut. Nej, aj, är det? Okej. Okej, fine, jag går väl och hämtar en Ordo Node antar jag. Eller vet, nej! Vet du vad jag gör? Nu kan inte, det här kommer ta lång tid för mig, men ni kommer ju märka som att det är. Jag tar och fyller min wand till 100 igen. Och sen hämtar jag en Ordo Node så jag slipper springa ut varje gång för det är så jäkla jobbigt. Kommer snart tillbaks. Okej allihopa, jag är tillbaks. Jag har hittat min Node här. Och det är mitt i natten så jag vill helst bara hem. Så vi tar den här då. Åh nej. Och sen stryker vi. Jag är ganska nära hem tack och lov. Men jag gick en cirkel typ. Jag gick runt dit och sen kom jag hit igen för jag behövde... Jag vill inte gå allt för långt bort. Alltså på vägen har jag slått sönder några. Åh jäklar. Ja, den där vill jag inte gå nära. Nej, den där vill jag inte gå nära. Jag får pröva. Åh herregud. Det där var en hungry node. Den äter allt. Oh, shit, vad är det där för någonting? Hej då. Åh oh, herregud. Gud vad det skrämde mig. Heter det? Den äter alla blocks runt omkring. Den drar till sig allting bara. Slukar det. Nu har jag i alla fall en node. Jag funderar på om jag ska sätta den här nere eller där uppe. Jag tror jag sätter den här nere nästan.
här inne, tror jag. Det känns lite... lite lurigt det där. Alltså, var annars? Jag vill ju inte ha den på något dåligt ställe. För nu har jag ju den... behöver jag gärna ha. Undrar jag om jag ska lägga den liksom... här då. Sådär. Nu har jag Odo i alla fall. Nice. Vänta, varför skulle jag ha Odo? Just det, jag skulle crafta den här saken. Jag glömde helt bort. Och vad ska jag ta? Ska jag ta min boss eller ska jag ta den här då? Jag tar den här. Så, viss. Wand of Shock. Nu ska jag lägga in den här. Nu kan jag skaffa Frugal eller Potency. Och Frugal är: this upgrade reduces the Wisp cost for activating the focus power by 10% per level. Ja, det är ganska nice. This upgrade increases the damage and or strength of the focus power. Så att Frugal blir bra. På 8 levelar. Jag drar den här från det nu, eller vad händer? Nej. Men den drar för någonting. Vad drar den ifrån? Ja, okej, okay, nu fick den Frugal där i alla fall. Trevligt. Nästa kostar 16. Jag har ganska mycket levelar, så jag kan ju... kan ta en till, för jag, det här är bra för viss... vad sa det? Viss kost. Reduction är helt sick. Ja, sen är det, den går ner med 0,1 per gång. Den här skapar 0,1 per tick. Så att det är precis det den gör. Den suger från den där, men sen skapar hela tiden. Så att därför är det då sådär. Om man tar fler sådana här nose borde det gå snabbare helt enkelt. Men ja, det räcker för stunden i alla fall. Men visst är det coolt? Oh my god. Hihi. Sådär ja. Åh, vad är det här? Chain Lightning. This upgrade reduces the speed at which the focus fires balls, but the damage is increased and the bolt can chain up to 2 additional targets. Så jag kan skjuta mer än en. Åh, herregud, det är coolt. Instead of a bolt of lightning, the focus now lobes a ball of electrical energy. It inflicts damage in the area of the ground where it hits and leaves the ground dangerously electrified for some time. Åh, oh, jäklar. 24, mycket har jag. Åh, 17, okej. Okay. Frugal 2. Nice. Eftersom jag inte har några andra, jag måste börja crafta massa olika såna här då, för jag behöver det liksom. Portable hole. Den här är jäken. Oh, beastia. Mer kvarts, fast den verkar vara hyfsat lätt, men det kostar jäklarna massa, men jag har mycket av det här, så det är inte det här bara. Jag tror jag däremot i alla fall ska avsluta den här episoden nu. Jag får tacka för mig. Ni får gärna lämna lite feedback i kommentarerna. Och en like skulle passa jättebra. Jag var Timon och vi syns i nästa episod.